precis. Vi snackar lite här om festivaler, vilka man ska gå på och inte gå på. Och det här är lite så här, och vi är lite oeniga. Vi gör så här. Ja. Vi säger välkomna till Caroline Dickson som är festivalexpert och Linus Bjarnelo som också är festivalexpert. Mm. Är vi verkligen oense? Vilka typer av festivaler finns det? Jo, alltså om man ska hårdra det så skulle vi väl dela upp det i två olika kategorier. Det är campingfestivalerna och stadsfestivalerna. Just det. För och nackdelar med respektive kategori? Fördelen med campingfestivalen är att det är roligare. Ja, finns det sådana nackdelar med campingfestivaler? Ja, jag tycker att det är lite jobbigt kanske och så har vi tält en hel vecka. Vi kollar lite på campingfestival. Ja, det är därför ni säger camping. Jag trodde att det var på campingplatser. Jag är helt... Jag tänkte, varför säger de så? Men det är för att man kampar när man är på de här festivalerna. Det är den klassiska festivalen. Det är det klassiska, livet. Precis. Men Roskilde, Sweden Rock, Gagnef, Öland Roots, Emmaboda, Subkult. Det är en liten uppstickare som är lite... Var ligger den? Trollhättan. I Trollhättan. Det är liksom askorna från Arvika-festivalen som har uppstått i en ny festival som är superhärlig. Synt och gott. Alltså, tänk att det är de här som gäller nu. Man har ju varit med om festivaler och så finns de, så bara försvinner de plötsligt för att de har varit störst. Liksom. Ja, fast det vi har märkt det är att de festivalerna som håller är ju de som är liksom skapade av rätt anledningar. Om vi kollar på de festivalerna som vi tittar på nu så drivs ju de av människor som älskar festivaler och inte av så här, vad ska man säga, kommersiella krafter, om ni förstår vad jag menar. Det är lite som när Bråvalla gick under så tänkte man att nu går det åt helvete igen med festivalsvängen. Men det har nästan hjälpt de här mindre festivalerna att kunna ta tillbaka sina marknadsandelar. Vi kollar på stadsfestivalerna också, bara så vi får en känsla av vad det är vi pratar om. Way Out West. Här är mer för dem som vill sova på hotell och ha det gött. Propaganda. Ja, superstylade och kanske hamna på Nöjesguidens mingelbilder. Ja, precis. Oj, det lät inte alls bra. Det känns mer som en campingfestival. Jag har inte bestämt mig än. Vi väntar lite med det beslutet. Men då måste vi kolla här lite på propaganda. Brännbollsyran, var ligger den? Ja, alltså det är ju, precis. Och det är väl egentligen inte så mycket en klassisk festival som en klassisk brännbollsturnering som har blivit till en festival. Mm. Det var roligt. Det är super. Och Queens of Pop, var är den? Den ligger i utanför Helsingborg. De har två olika. Ja, just det, de har två olika. Ja. Uppsala. Men de kör ju bara på kvinnliga vakter. Ja, precis. Man skulle kunna säga kvinnlig A-rotation på P3, typ. Och det är också här lite tema som statement. Det är också en nisch nu att bara köra kvinnligt. De kör ju ett steg längre genom att bara... Också välkomna kvinnor. Precis. Jag är inte välkommen dit. Alltså, statement får man bara gå på om man är kvinna. Ja, eller icke-binär, eller vad är det? Ja, precis. Kvinna och eller icke-binär. Ja, både artister och besökare. Ja, precis, du får inte ens gå om men det här. Men crew, allting. Allting. Alltså, backstage. Så här, städarna efteråt kommer förmodligen mest bestå av män. Ja. Män får städa efter festivalen, men inte medverka. Det är ett statement. Det är ett statement. Det är ju en motreaktion. Jag tänkte så här, hur ska man då tänka då? Om man vill gå på en campingfestival, då ska man inte vara rädd för att bli lite smutsig och bo lite obekvämt. Kan man sammanfatta det så? Visst, det är så. Men man kan läsa det komfortigt också. Jag är väldigt galen när det kommer till komfort. Alltså min halva inpackning består av täcken och kuddar och sånt. När jag började åka på festival, då låg man bara på marken och hade sina fuktiga jeans som kudde. Men nu är det uppblåsbar madrass, kudde, täcke, hela med vippen. Men får jag fråga, en fördom eller en förutfattad mening kan ju vara att campingfestivalerna är för yngre. Man tror det, Emmaboda till exempel har ju satt en 18-årsgräns i år, vilket inte egentligen har resulterat i någon form av större besvikelse hos massorna, utan det verkar som att campingfestivalerna följer med lite upp i åldrarna. Jag tänker så här, nu sitter vi här med massa prylar som man ska med sig. Det här känns ju som så här campingfestivalprylar om jag fattat rätt, eller hur? Ja, men så är det ju. Alltså, till en stadsfestival behöver du egentligen inte så mycket förutom så här stylingprylar, antar jag. nu ska jag säga så här, Caroline. Ja. Du är inte så förtjust i stadsfestivalen. Nej, det lyser igenom lite. Det är liksom skiner igenom här att du tycker att det är lite för stylish. Men okej. Okay. Ja. Det är roligare när man får bygga upp en hel community som man gör på en campingfestival. Det här liksom, så överlever du en festivalkittet. Vad behöver man då? Ja, men grunden är att du inte ska behöva duscha så jäkla många gånger. Därför att det tar mycket energi och ofta kostar det pengar att duscha på campingfestivaler. Mm. Så torrschampo är din bästa vän. Mm. Även våtservetter. Ta en liten sån i tältet varje dag. Mm. Men en grej som folk inte brukar tänka på men som faktiskt är kanon är att se till att ha kanonrena händer. Och då är den här, lilla rackaren, din bästa vän. Alltså en nagelborste. Ta en sån borst. Borsta händerna varje dag. Mm. Så sparar du typ en hel duschdag. Liksom. Och den här är ju mer viktig än man tror, den här tandborsten. Mm. Ja. Dagen blir lite roligare när man har... Borsta händerna så har du en fräsch dag till. Mm.
Hur många dagar kan man vara ute på en campingfestival? Vad är ert rekord? Ja, det är 10 dagar kanske. Ja, det är rekordet. Ja, wow. Då behöver man ju duscha någon gång. Ja, men det finns ju duschar också. Det var borsta händerna och borsta händerna. Dojorna här då? Det är en liksom special edition lite grann. Ja, men i princip, jag har målat här själv. Alltså, det är viktigt att ta med sig grejer som man inte är så rädd om. Just det. Ta inte med dina dyraste plagg. Ta inte med dina dyraste skor. De där har jag faktiskt hittat utomhus. Sen har de fått följa med. Mm. Jag brukar ha som regel att jag tar med kläder jag vet att jag ska slänga ändå. Mm. Så jag tar med dem till festivalen. Slipper man vara rädd om att smutsa ner sin finaste tröja. Ja, men dels det. Och sen tänk på komfort. Som de här. Känn på de här jäkla tightsen. De är så jävla mjuka. Det är perfekt. Så himla skönt. Mm. Och sen luftig tunika. Ha inte på er så här tajta lackkläder. Det är inte skönt. Nej, det är ju inte. Det är aldrig skönt. Nej. Ännu mindre på en campingfestival kan jag tänka mig. Mm. Okej, om ni får välja ut en varsin festival i sommarsverige som ni tycker att den här får ni absolut inte missa. Mm. Jag måste ju säga Emmaboda. Oh, jag måste säga Roskilde. Mm. Alltså... Det är ju inte Sverige. Men du får säga det då. Ja, det får du. Det är ju min love. Alltså och en klassiker ju. En klassiker. Mm. Den har hållit hela vägen. Den gick aldrig omkull och sen kom tillbaka. Nej. Sen 71, still going strong. Still going strong. Men du, Emmaboda, för att? Ja, men för att där, om man vill uppleva en klassisk svensk campingfestival så är det egentligen bara Emmaboda man kan åka till nu, tycker jag. För att den är belägen mitt ute i skogen. Mm. Och som en klassisk, i Småland. Klassiska Småland. Vet du några namn som kommer att vara uppträdda där i år? Vi har ju en scen på den här festivalen. Det ska med Elit Pilem, det pratade vi om sist. Men det är roligt. Ja, och sen Kents, det här dansbandet som gör covers på Kent-låtar. Ja. Det blir väldigt svängigt. De satt lite roliga. Och sen Markoolio, han gör ju sitt tredje år på Emmaboda. Det har ju blivit hans nya festival. Han älskar Emmaboda. Ja. Och vi älskar Markoolio. Ja, en bra kombo. Visst. Stort tack för att ni kom. Och jag menar, de har ju en podd som man måste lyssna på. Ja. Ja, det måste bli kunnig och rustad inför sommaren. Precis. Vad heter podden då? Festivalpodden. Där bevakar vi, och vi finns på Instagram också, vi heter Festivalpodden där. Så följ med oss i vår festivalsommar. Härligt. Det gör vi gärna. Ja, lycka till. Ni får följa med. Ja. Jag höll på att göra en övergång som hade varit så där, kände jag. Vadå? Sommarplåga någonting.